Ja, då ska vi köra in till Landsmetall här i Sollentuna och sälja massor med skrot. Har väl kanske 200 kilo rostfritt stål. Kan se här. Där. Och så har vi faktiskt hyrt en kärra, en sån här lånesläp. Så att, där har vi järnskrot, aluminium, en flyttlåda med kopparkabel. Och sen lite mässing förstås. Men vi ska köra in här och se vad vi kan hitta på. Här har vi då resterande och som ni ser så är det full lass här. Den här är då koppar. Klass 1 koppar. Och så hade vi det rostfria där borta, men det kommer mer av det. Och här kan vi se det som är järngrejen och det är vårat badkar och så vidare. Den här är inte vårat och det är då osorterat som går i som samma så kallas fräd. Och där är ju två fina mässingsbitar som någon kunde ha tagit sig tid och skruva av. Det är mycket högre pris på det man lämnar som blandat. Här har vi då en hel del av grejerna. Det som alltså blir också då blandat eller järnskrot. Man har nästan fyllt den här så det var ett bra lass idag. Här borta. Elkablar. Och så mäts ju allting upp. Exakt hur mycket man har. Och så får man ett trevligt papper på det. Här lånar vi släp idag. Ska vi se vad det blir. Här inne på Landsmetall då kan man se priserna för dagen. Om man nu skulle ändra sig och vill åka hem igen. Men jag åker härifrån med 3000 kronor drygt. Ja, så kanske man har jobbat hårt. Man har slå sig ner en stund och sitta och tänka lite. Pusta ut. Gå på toa, ta en fika och de bjuder på kaffe också. Trevligt va? Ja, då lämnar vi Landsmetall i Sollentuna och ni ser man kan komma med större flak också. Sådana här lastväxlarflak kan man få hem till sin tomt om man vill fylla på. Och så sköter de uppvägningen åt den mot en transportkostnad såklart. Hemma igen då, fått lite lunch i mig här. Klockan är väl ungefär 12. Ja men det här var vad som såldes idag då, fraggskrot. Vad är det för någonting? Ja men det är sånt som är av järn eller blandade metaller. Typ tänk en stekpanna med en sorts metall på handtaget och en annan sort där man steker. Till exempel, eller som den här värmeskåpet som vi hade. Det är fraggskrot och det är den lägsta klassningen man kan ha. Därför att där ingår liksom allting om man nu inte sorterar. Men så mycket som möjligt ska man sortera. Men det hade vi en hel del av, 313 kilo. Ungefär 1 krona kilot. Och det var lågt. Brukar få minst 1,50. Så det var lite. Så det var lite oflax. Men sånt är svårt att veta innan, man kan ringa och fråga. Men det beror sig också på att när man lämnar in så lägg märke till att de tittar ju på grejerna och då blir det en klassning och då kikar de på vad det kan vara för någonting. Är det mycket isolering eller mycket sånt där så drar det ner. Annars är det ju bara guldklimpar, jättebra priser. Mässing, kökskranar och sådana grejer. 12 kilo, 33 kronor kilot. Det är ju kopparpriser om man backar 2 år i tiden. Det är jättebra. Aluminium. Allt av aluminium, från platta aluminiumburkar till kanske riktiga aluminiumgrytor eller stänger. 44 kilo, 7 kronor kilo, det är också jättebra. Rostfritt. 181 kilo. 10 kronor kilo är också rekord, jag har aldrig fått så mycket, jättebra betalt. Och sen var det då blandkabel, den är alltid intressant därför att, ja man vet, elkablar är ju någonting. Det var en flyttlåda. 17 kronor kilot, vilket också är jättebra. Det här laddar upp till totalen 3187. 29 december 2021 hos Landsmetall i Sollentuna.